Danto för inläggsförsök. Och där kommer ju... Och det är 1-0 för Gävle. Och minsann är det inte Johan Bertilsson som gör mål igen. Han fick ju det här underbara läget för en 10 minuter sedan. Men nu så spräcker han Häckens målnolla i matchens 31:a minut. Och Bertilsson som även gjorde det avgörande och vinnande målet. Det enda målet i den senaste matchen hemma mot Falkenberg.